Först vill jag säga att det är fantastiskt att vara på det här symposiet. Och det slår mig om och om igen. Så fantastiskt att tillhöra ett ämnesområde där det faktiskt är så här. Där att här är det fullproppat med folk som är intresserade av andraspråksfrågor. Och vi har kanske lika många till som inte kom med. Och det är otroligt härligt att vara med i sånt fält där lärare på fältet brinner så mycket för att lära mer. Så det är otroligt intressant. Ett sätt att rodda i de här begreppen, och nu sätter jag alltså litteratur och litteracitet som likvärdiga. Det här är Helle Pia Laursen som gjorde den här uppdelningen. Hon sa att man kan använda begreppet på tre sätt, eller att hon såg att man använder begreppet på tre sätt. Det första är då som mental förmåga, och det andra som representationsform, och det tredje som social och kulturell praxis. Det första, den mentala förmågan, det kan vi säga, det är det här snäva perspektivet på literacy där man fokuserar på den kognitiva processen, den psykologiska processen, och som har den här långa traditionen bakåt. Och det är ju en tradition som fortsätter och som finns även idag, både i forskning och i skolsammanhang. Om man undervisar utifrån det perspektivet kan vi säga, eller den förståelsen av literacy, då fokuserar man sin undervisning väldigt mycket på färdigheter, på enskilda färdigheter. Ofta kan man i sådana klassrum se att lärare sätter igång övningar eller ser till att eleverna får öva olika delfärdigheter, och att man då förutsätter att det, om eleverna övar till exempel stavning, handstil och vad det kan vara, så kommer de sen att bli bra läsare och skribenter och kunna använda skrift bra. Så det är ofta fokus på små delfärdigheter. Och på det, just särskilt fokus på just själva inlärningsprocessen när man håller på att lära sig läsa och skriva. Det är också utifrån det perspektivet som ofta till exempel termer som analfabet eller illiterat, eller litterat som motsatsen, också används. Där man ibland kan ana en syn som säger att att man ser på människor som att antingen kan de läsa och skriva eller inte. Antingen är man analfabet eller inte. Antingen kan man inte läsa och skriva eller så kan man. Och man ser kanske inte lika mycket på det här som ett kontinuum. Om vi tar den andra förståelsen, literacy som representationsform. Då har man vidgat betydelsen av vad literacy omfattar. Alltså den här kompetensen, förmågan som fanns i första perspektivet. Och innefattar även andra kommunikativa förmågor. Man kan tala om digital literacy, man pratar om scientific literacy, man pratar om semiotik, alltså förståelse av bilder, förmåga att använda digitala medier. Och man innefattar olika, mera kommunikativa former än bara ren läsning och skrivning. Så man har alltså vidgat perspektivet, men fortfarande är det kompetensen som är det intressanta och formerna för det hela. Alltså vilka medier är man använder. Och inom det här synsättet då så talar man till exempel om multimodalitet, om vidgat textbegrepp och så vidare. Att jag tror att ni känner till det från andra sammanhang. Det tredje sättet att använda literacy, det är då som social och kulturell praxis. Och där har vi... Var då någonting som begreppet började användas så på 80-talet. Bland annat var det Bryan Street, men det var också flera forskare som började använda det. Man säger att skrift är inte en isolerad företeelse, utan det förekommer i ett sammanhang. Och därför bör man studera skrift i sammanhang. Man talar om hur människor använder skrift, hur de förhåller sig till skrift. Att skrift är kopplat till värderingar, det är historiskt förankrat och så vidare. Street talade då om autonom och ideologisk förståelse av literacy, där autonom förståelse av literacy ungefär motsvarar det första perspektivet, där man ser skrift som en självständig företeelse. Man tittar specifikt på själva skriftfenomenet, läsning och skrivning och själva bokstäverna. Medan han då förespråkar en ideologisk syn på literacy, som är då det tredje perspektivet, där man sätter in skrift i ett socialt, kulturellt, politiskt, historiskt och så vidare sammanhang. Utifrån det här tredje perspektivet särskilt, så har det utvecklats andra termer som är kopplade till literacy, och då särskilt till literacy i det här socialt och kulturellt, den här sociala och kulturella förståelsen av literacy.
Och då är det till exempel literacy practices och literacy events, litteracitetspraxis och litteracitetshändelser. Där man kan säga att litteracitetshändelserna, det är den praktiska, konkreta händelsen som vi kan se. Vi kan tala om det här som en litteracitetshändelse, där skrift förekommer på olika sätt. Det finns skärm, och ni förstår att jag har skärmen här. Ni ser att jag har papper och penna. Ni antar att jag har lite stödanteckningar där. Ni använder skrift på olika sätt. Några fotograferar, några skriver. Det är själva skrifthändelsen, litteracitetshändelsen, alltså literacy event. Men sen kan vi ur det här, från det här också skapa oss en förståelse av en litteracitetspraxis, en literacy praxis. Vad säger det här oss om vår användning av skrift? Hur använder vi skrift här? Hur kan vi förstå vår användning av skrift? Vad är det för förhållande vi har till skrift här? Man kan ju tänka sig att en del använder skrift för att hålla sig vakna. Eller man kan, i en mindre sal kan man tänka sig att man använder skrift för att se ut som den ordentliga studenten som är intresserad och lyssnar. Men det kan ju också vara så att man sitter och antecknar viktiga ord och så för att, som en hjälp för att komma ihåg. Jag vet att jag själv när jag sitter och lyssnar ofta sitter och antecknar för att hålla mig koncentrerad på det som händer. Sen är det sällan jag går tillbaka till det jag har antecknat, men det hjälper mig ändå att lyssna bättre. Så litteracitetshändelser och litteracitetspraxis hjälper oss att få syn på skrift, hur vi använder skrift, vilken förståelse vi har av skrift och vilket förhållande vi har till skrift. Och då om man går utanför skolan som många forskare har gjort, så hittar man ju människors olika sätt att använda skrift och förhålla sig till skrift. Om vi tänker på våra vuxna som kommer hit, så har de ju mött skrift i väldigt många olika sammanhang och använt och förhållit sig till skrift på väldigt många olika sätt. Och det är ju sånt som vi behöver bygga på, för det är ju deras kunskaper och erfarenheter som vi behöver bygga på sen i undervisningen. Andra begrepp som kommer ur den här det här fältet, sociokulturella synen på literacy, det är då community of practices till exempel, praxisgemenskaper, Leif och Wenger, som talade om att vi ingår också i olika gemenskaper där vi har olika skriftspråkspraxis. Om ni tänker ett klassrum, så varje klassrum har ofta specifika praxis hur man använder skrift just här. På vilket sätt skriver vi här? Det här kan man se väldigt tydligt i klassrum i ungdomsskolan. Att barnen ofta får lära sig tydligt. Läraren säger, där lägger vi sånt som ska rättas. Så här börjar vi på sidan. Du ska alltid dra en marginal i matteboken. Du ska alltid dra ett streck mellan varje tal. Alltså såna här regler och kring hur vi ska använda skriften och hur man vill att man skolar in barnen i att använda skrift på ett visst sätt i just det här klassrummet. Och så kommer barnet till en annan klass. Och då är det andra regler som gäller och barnet måste lära sig nya praxis i det sammanhanget. Så de här communities, det är alltså grupper som vi är medlemmar i. Och vi alla ingår i många communities. Vi kanske är med i en politisk förening eller någon annan sportförening eller någonting. Där man skriver protokoll eller man hanterar skrift på olika sätt. Och vi har vissa sätt, vi har kommit överens om att så här gör vi här. James Paul Giesen, han studerade sina egna barn bland annat som var ute på nätet. Och då såg han att det här med community of practices, det är för fyrkantigt. Ute på nätet när ungdomar håller och barn håller på, så är det inte så att man såklart ingår i en grupp. Och man kommer inte överens så tydligt om regler och normer. Och då skapar han termen affinity groups, som vi skulle kunna kalla för vängrupper bara. Om ni tar sådana här sociala medier som är lite lösliga, som till exempel Ask, MSN, Facebook och så vidare. Där kanske man går in ett tag, man hakar på och sen går man ur. Det är mycket mer flytande vem som är med och vem som inte är med och vilka regler som gäller och hur man ska kommunicera där. Så där är det mer flytande former för just litteracitetspraxis, alltså hur vi använder skriften där. Literacy sponsors är ett begrepp som Deborah Brandt kom med som, för att beskriva de här personerna som har betydelse för vår skriftspråksutveckling.
Hon intervjuade många vuxna om deras skriftspråkshistoria. De fick berätta sitt liv utifrån skriften. Och då upptäckte hon att alla hade haft viktiga personer någonstans. Det kan vara lärare i skolan, det kan vara farmor, det kan vara mamma, det kan vara stora syster eller någon kompis. Men det har ofta funnits en viktig person som har puffat på och som har gjort att, så att de här utvecklade blev väldigt bra på att läsa och skriva sen. Som har puffat, stöttat det på något sätt. Och det här är ju då engelska termer och så finns det ju svenska termer. Jag använder dem lite grann. Litteracitet, litteracitetspraxis, litteracitetshändelser. Och så finns det ju andra ord också på svenska som kan användas om man tycker till exempel att litteracitet är för tungt ord. Skriftspråkande talar man om ibland. Skriftspråklighet, textanvändning. Och där skulle jag vilja kasta ut frågan till er lite grann. Det här med, bör vi använda engelska termer eller ska vi använda svenska termer? I Sverige idag så är det vi inom andraspråksfältet nästan bara som använder litteracitet och som säger att det är viktigt att göra svenska termer, vi behöver ha svenska termer, de fungerar bättre. Men de flesta andra, både forskare och lärare, använder hellre literacy. Och då, det medför ju då att man kan inte säga literacy. Händelse, det kanske man kan göra, men det blir lite klumpigt. Ja. Så den frågan skulle jag vilja kasta ut till er lite grann. Vad ska vi använda svenska eller engelska termer? Är det ena, vad är det som talar för eller emot? 2 minuter som ni sitter 2 eller 3 tillsammans. Resonera lite grann. Vad tycker ni för eller emot engelska och svenska? Ja, då tror jag att vi tar och avbryter där, ska vi se. Nu är det så stor sal här så att det är lite svårt. Men är det någon som har något väldigt bra? Ursäkta mig. Det tänkte jag fel. Jag går tillbaka opedagogiskt. Är det någon som har ett argument för eller emot användning av engelska eller svenska termer? Ja, ja. Han säger att de resonerar om att vi borde använda svenska termer för, just för akademiska termer för att svenskan annars riskerar att inte räcka till för den akademiska världen helt enkelt. Men fortsätt om. Ja, okej. Okay. Och det är ju ett starkt argument och det är det som vi inom andraspråksfältet brukar använda. Och det är lite lustigt. Det är faktiskt så att det är vi inom andraspråksfältet som är mera mån om svenska språket just i den saken än när det gäller de inom svenskämnesfältet. För de använder ganska konsekvent literacy. Något annat argument? Jag kan nog höra och så upprepar jag i så fall. Varför är det så att man inom svenskfältet då är så snabb på att använda engelska och att använda ett engelska ord som är så svårt att böja? Och jag vet ju inte, jag kan inte tala för dem. Jag har resonerat med dem ibland. Det svar jag får är att litteracitetsordet är dåligt och fult. Det var någon, när jag hade samma fråga igår, så var det som sa, kan det här ha att göra med makt? Kan det här att göra med under- och överordning och att det här kommer från andraspråksfältet som är underordnat? Det var inte mitt förslag, men det var någon som sa det. Jag vet inte. Ja, men i alla fall så har jag lagt ut frågan. Så det är så det är. Jag hör ibland några som säger ja, men det ena av de här termerna är mycket snävare än den andra. Så den svenska skulle vara snävare än den engelska eller den engelska skulle vara snävare än den andra. Och jag säger att ja, det kan inte jag se något stöd för. Det finns både snäva och vida användningar av båda termerna. Som lärare så är det ju inte så viktigt kanske i vardagen vilken term ni använder. Det som är viktigt är vad ni gör i er verksamhet. Och sen behöver ni kunna prata om det. När jag som forskare ska skriva någonting, då använder jag en term som är lämplig då och så definierar den och talar om vad jag menar med den. Och det är det man måste göra. Det finns inte en klara betydelse för någon av termerna, varken på svenska eller engelska. Och det kommer vi nog få leva med. Det kommer inte bli en entydig betydelse.
Och så här är det ju med termer. De utvecklas också. Det kan vara en term som har vid betydelse och så snävar man in den. Eller så kan det vara en term som har snäv betydelse och så vidgar man den. Och i det här fallet så har det gått åt båda hållen på olika sätt. Så när jag ser att någon använder literacy eller literacitet, då försöker jag också ta reda på vad är det de menar. Så att jag vet, pratar de i det snäva eller det vidgade. Och jag skulle säga att jag tycker det är viktigt att man inte har värderingar i det här. För mig, jag jobbar ju i det här vida perspektivet, men för mig är inte det, betyder inte att det här snäva perspektivet är sämre. För det är också betydelsefullt. Vi behöver kunna studera, närstudera inlärningsprocesser av läsning och skrivning och koppling till hörande och tal och så vidare. Det behöver vi göra, även om inte jag, det är det jag håller på med. Så det behöver inte ligga värderingar i att det ena är bättre eller sämre. Det jag tycker är sämre, det är när man låtsas som att det ena eller andra perspektivet är det alenarådande. För mig är det så att vi behöver både närseendet, det snäva, och vi behöver det vidgade.